Året var 1677, på en plats där många människor varje år miste livet. Hördes nu ett ensamt knarrande i natten. Den storväxte gruvdrängen Mats Israelsson var på väg ner i mårdskinnsschaktets mörker. Ingen vet vad han gjorde där nere, eller vem som hjälpte honom ner. Han hade inte ens med sig sin lyckoamulett, den som skyddade gruvdrängarna mot de många faror som lurade i djupet. Och utan lycka spelar det ingen roll hur stor man är. Försiktigt. Det ligger någon där. Har ni någon aning om vem mannen är? Nej, men han kan inte ha legat länge. Han är ju hård som sten. Men? Alldeles som trä. Han var ju mjuk när vi fann han. Låt honom ligga så får vi se om någon känner igen honom. Jag har skrivit till Kungliga Bergskollegiet. Mats! Känner tant igen han? Vem är han? Mats Israelsson heter han. Det är min fästman. Men det var ju mer än 40 år sedan. Men det är konstigt med kläderna. Ja, synd att gå ner med den där fina. Lämna honom i fred. Visa respekt för en död man. Ah! Ja du Margareta. Vem hade kunnat tro att det faktiskt var han? 40 år. Jag skulle be att få kroppen för att ordna en ordentlig begravning. Begravning? Kommer inte på fråga. Men han måste ju få komma i vigd jord. Margareta behöver inte oroa sig. Var glad istället. Mats Israelsson är ju en gåva till vetenskapen. Men han är ingen gåva. Han är en människa. Var inte så säker på det. Han är kanske ett mineral nu. Förstenad. Och beslutet är redan fattat. Ja, beslutet var fattat. Och Margaretas strävan var förgäves. I ett skåp fick Mats stå, och människor kom från hela Europa för att få se på den förstenade gruvdrängen. Åren gick, och minnet av den levande Mats bleknade. Kvar fanns bara kroppen, som även den började vittra bort. Till slut var Fet-Mats som vilken död som helst. Och snart fanns ingen anledning kvar att behålla honom i skåpet. Hör du, den här gruvdrängen, han börjar ju alldeles falla samman. Hur går det med att hålla honom uppe? Det går inget vidare, Det går ju inte att ha ett ruttnande lik stående längre. Folk blir ju skrämda. Säg inte emot, nu blir det så här. Gå och plocka ner Fet-Mats, han ska begravas. Stormats, gruvans trogna dräng, känte födan under jorden.
Gruvan blev hans död och säng, ut i Viktril lutlagt borden. Efter 3 års förlopp restes upp vartåter känder. Hård som stenen blev hans kropp, troddes helt i sten förvänder. I ett glasskåp sattes Mats, sågs av kungar förstar andra. 30 år på samma plats, samt av folk som vida vandra. Mäster Per Helsingi sten skall nu denna sten gömma. Om till aska blir hans ben, det skall eftervärlden döma. Nu sänktes gruvdrängen ner i kyrkgolvet. En jordfästelse värdig en präst. Äntligen skulle Mats få vila. Men vilan varade inte länge, utan Mats slets upp ur golvet för att begravas på kyrkogården istället. Men inte heller där fick han ro, utan Mats flyttades. Och han flyttades igen, för att slutligen hamna på kyrkans vind där han föll i glömska. Ända tills den dag då vinden skulle repareras och man fann hans ben. Ben som än en gång ställdes ut för nyfikna blickar. Inte förrän 1930, 253 år efter sin död, fick Mats komma till den plats där han ligger än idag, på Stora Kopparbergs kyrkogård, under den lilla minnesstenen som rests till hans ära.